Hej alla biltokar! Vi är här i Bilbao på starten för Tulpenrally. Tulpenrally heter det. Ett klassiskt rally som i år firar 75-årsjubileum med sitt 70:e lopp. Har varit lite avbrott för världskrig och sådana saker. Tulpenrally är ett holländsk arrangerat rally för klassiska bilar som går på långa sträckor. Och till skillnad från Mille Miglia som är ett likadant klassiskt rally som går i samma område i Italien varje år, så flyttar Tulpenrally på sig. I år, jubileumsåret, så går det från Bilbao där vi nu är. Här är vi Guggenheim-museet i Bilbao. Det är supertjusigt, det har varit 35 grader varmt idag. Och här har det samlats mellan 200 och 300 klassiska bilar som ska köra några hundra mil via Biarritz och Bordeaux upp till Paris. Jag tänkte att ni ska få njuta av det här och så undrar jag, vänta, skulle inte ni köra det där rallyt? Jojomensan, vi skulle köra det här rallyt i en Oldsmobile 442, men vi har sprungit på lite problem faktiskt. Praktiska saker och mer logistiska saker som gör att nej, bilen åker hem på transport istället. Vi får njuta av bilarna som är här och så flyger vi hem. Försöker igen med nya krafter i ett annat rally. Men ni behöver inte försöka igen. Ni ska få njuta av de bilarna som är här precis just nu. Tack för att ni tittar. Nu kollar vi lite. Snyggt. Jag trodde att det stod Verstappen, men det var Van der Stappen. Förlåt, det var kanske bara tråkigt, men ändå. Här har vi en till av de svenska deltagarna då. Det här är Thomas Hedberg som är arrangör, och ni som tittar på Biltoki, tittar på Båttoki, vet jag så här. Alltså, satt inte du i en träbåt sist vi sågs? Jo, det är risk för det. Men ibland uppgraderar man sig lite så. Ja, eller ner. Ja, men ner, en BB4 kan väl aldrig vara garderad ner liksom. Nej. Det är kul. Hur känns det då? Nu har det börjat regna och det ska väl regna nu i 6 dagar typ? Nej, vad är det inte på? Kan det regna? Det gör inget, för jag har inte cab. Så Det är bara skönt. Men nu är det så här, Thomas, du har ju låtit renovera den här fantastiska bilen. Jag har redan skvallrat om det tidigare. Ja. På Aston Hill, väl? Exakt, ja. Stämmer. Men vad är då det här för någon bil? Det är en Aston Martin DB4 1960 som gick Tulip-rallyt 1960 och 1961. Wow! När den var ny. 2 år i rad gick de. Okej, men nu får vi ta Svensson. Lite mer... Svensson. Men då kan du fylla i då, eftersom du gav oss riktiga Aston Martin. Så DB4 var väl då den första riktiga nya Aston Martin väl, eller kan man säga så? Ja, egentligen är det så. Ja. Alltså när David Brom köpte fabrikerna där, Aston och Lagonda, så fanns det både motor och chassi som han satt ihop i 5 olika. Det här är ju den första som egentligen är David Browns egna konstruktion. Ja. Den kom ju där 57 någon gång. Och så blev det ju 4, 5, 6. Ja. Det är ju de klassiska. Och här kom Pelle Törnberg i en femma där. Ja. Väldigt snygg. Ja. Ja. Så det är helt fantastiskt kul. Vi har njutit nästan 17 mil oerhört krokiga vägar upp i bergen idag. Alltså, ja. Det är helt fantastiskt. Ja, men hur gick det då? För ni har ju en sån här mojäng där man trycker in sträckor och har sig liksom. Nej, men vi har hittat alla kontroller. Vi har bara vänt en gång sådär, med kartbok åt alla möjliga håll och sånt. Ja. Alltså, Thomas ser ut att vilja gasa, så ni kanske ska få ge, jag får säga lycka till då. Oh, tack. Ja, vi ska, ha det gott. Ja, hej. Ja, ni ser, där har vi en i sanning unik bil. Ja, det är så många bilar som är unika. Men här har vi några av de svenska deltagarna som de facto kommer att köra loppet, till skillnad från Biltoki. Men jag tänker att vi fortsätter. Där har ni en bakgrund på Aston Martin. Men här får ni också... Det här är då rallysidan. De som står parkerade på den här sidan museet är de som är lite mer proffsiga. Eller har mer, så här, mer tävlingsinriktning. Så att de kommer att köra fortare. Och de här kommer också att köra på racebanor. Och jag killgissar mig igenom det här. Alltså, det här är ju en Bentley, det ser vi alla. Jag tror att det här är en kompressor Bentley. Jag vet inte hur man ser om den har kompressor eller ej. Men det är ju en grym jäkla bil. Eller vad säger ni? Alltså, det här är galler för lyktorna. Gallergrillen. Och kolla på sidepipes. Det går ju inte riktigt på sidan. Men alltså... inslag, och här luktar det, kan jag säga, bränd olja, bränd bensin,
och bara härligt gummi får man säga. Har ni någonsin sett ett snyggare bensinlock? Can I ask, is this your car? I just said I'm doing a TV show in Sweden called Crazy About Cars. Okay. Surprise. Yeah. And I just said that I don't know how to distinguish a compressor car from a non-compressor car. Right. Could you tell me? Compressor cars are always 4.5 liters. Okay. It's 4 cylinder, 4.5. And this is a 6-speed, 6-cylinder. But when you look at the front, you can see there is no compressor car here. Uh-huh. But I can show you where it is. Oh, I would love to. Where it's supposed to be. When you have a compressor car, uh-huh. It's here in the front. All right. With an oil, top oil system. Okay. So that's a compressor. But from the 50 compressors built, there are about 150 alive. Yeah. They're all fake. Yeah, that's what I heard. But I have to say, this is an amazing car. And you don't hesitate for a minute to drive it for 2,000 kilometers through France? Meant to be driven, and it's they're solid, never problems. Well, enjoy your ride. I'm sure you will. I enjoyed just looking at you driving it. They're made for Le Mans, so they have to last 24 hours. Great, thank you so much. Ja, då har vi lärt oss det om kompressor Bentleys. Man ser hur de ser ut från fronten, men vad sjutton, jag kan nog tänka mig en Bentley från 30-talet med rak 6 också, får man lov att säga. Byggd för att köras på Le Mans. Och här en Bertone Junior Coupé. Rumpa mot rumpa med två stycken ikoniska små roadsters. MGB och Alfa 124 Spider. Här är ju lite mer ovanligt italienare. Jag tror att det här är en... Ja, det är en Maserati, men jag tror att det är en 3500 Coupé. Alltså jäklar, vilken vacker bil, va? Återigen, har den goda smaken att ha samma sorts bullet mirror som vi har på muskelmärsan. Det kan man väl ändå, säga är bra smak. Ja, ni ser ju. Ja, det har varit över 30 grader varmt idag. Men nu är det snöblandat regn, jag får säga hagelblandat regn. Det stoppar inte en biltok, utan vi går på den här fina... Är det en 2002? Eller är det möjligen en 1602? 2002 TII, så en insprutad lite så där starten på småbilarna i racingformat. Det här är ju en drömbil för mig i alla fall. Och här kommer en MGB GT med soltak och en 360 graders kamera ovanpå. Bra skick alltså. Man ska inte vara rädd för att använda grejerna, det är väl lite det går ut på ändå. Och sen hoppar vi över till det här. Ni som är Porsche-specialister får säga vad det är vi ser. Det är ju en 356. Jag tycker den ser lite nätt ut. Är den... Jag drar till med att jag tror att det här är en 356B. Och om ni kollar på den. Den har ju Mexiko-flaggan målad på fronten. Och det står La Carrera Panamericana. Kan det vara så att den här otroligt coola lilla Porschen har kört Carrera Panamericana, då är jag ännu mer imponerad faktiskt än av att den kör från Bilbao till Paris. Alltså, sen kommer vi då tillbaks till det brittiska. Vi har kollat Bentley och nu kollar vi Jaguar. Tillbaks till killgissandet. Jaguar bygger de här fantastiskt vackra bilarna på 50-talet. XK120 var först, sen kom XK140 och sen XK150. Jag är inte säker på vilken inkarnation det här är. Jag får för mig att en XK120 skulle vara lite nättare, men jag kan ha fel. Hörrni, ta och kommentera i kommentatorsfälten så vi får reda på vad det här är. Men vi kan väl ändå vara överens om att det här är en jäkligt cool bil. Och medan den här orangea Porsche 911 med fuxfälgar och backar in på sin plats, så tänker jag att vi fortsätter väl att titta på britter då. Här har vi en Lagonda, och som vi fick lära oss av vårt svenska Aston Martin-team, så var alltså Lagonda var ett separat märke, Aston Martin var ett separat märke, och så köptes de då utav DB, David Brown
hette han, va? Slogs ihop till ett märke på 50-talet. Och om jag kommer ihåg rätt nu så använder man Lagonda-motorerna och Aston Martin-chassierna. Det här får ni googla. Vi ska göra absolut en riktig genomgång av det här när vi nu har en sån förnämlig Aston Martin-klubb i Sverige. Men alltså, kolla på den här bilen. Jag vet inte vilken modell på Lagonda det är, men visst är det snyggt ändå, va? Bentley vet inte vilken inkarnation. Det är inte kompressorbilarna. Men här är en liten Alvis. Och så, förlåt. När det kommer en Karmann Ghia cab och rullar förbi, kan man inte släppa bara. Luftkilt i Karmann Ghia-version. Luftkilt i Porsche-version. Och kolla här då. Vattenkilt i Volvo 123 GT. Ja, det här, man blir ju ändå stolt. Ni ser, det finns ju två. Här kommer en svensk bil till. Det är Sam i sin Porsche. Hallå! Det här är faktiskt en riktig Porsche 911 Carrera RS. Som har raceats och smälts och sen renoverats utav Sam som kör den med Filip Tengbom. Alltså visst är det en cool drömbil, va? Återigen, alltså de här, jag tråkigt att prata om värde. Och titta, en Amazon till, förlåt, jag tappade stakan här. Men alltså, ändå, jag tror att det här möjligen är en svensk bil till. Jojomensan. Det här är Kalle i sin Austin Healey 3000. Också en kul bil. Jag stannar vid det. Jag var ju på våra härliga Amazoner. Det här är två stycken holländska. Och det är 123 GT den där. Det här vet jag inte om det är en GT. Men det är ändå... Alltså bara visar ju att det är väldigt användbara bilar. Men det får man ju också konstatera att Bentley är. Och för den delen Alfa Romeo. Men det är ändå så här. Amazon. Var kom den? Var 58 eller? Här blandade ihop med PV. Men fortfarande 50-60-tals konstruktion. Liksom Alfa Romeo och Bertone. Men när vi kollar på de här Alvis, Railton, Riley och vad 17 är det här? Det var en av de stöddigaste kylapyrna det jag sett. Jag vet inte vad det här är för bil faktiskt. Det är någon som känner igen den. Den är väldigt snygg i alla fall. Tyskskyltad men Great Britain märker på sig. Jag antar att det är en britt i alla fall. Ja, jag vet inte vad det är. Men återigen, de kör ju sina bilar. Det är ju sånt man blir glad utav. Här är en väldigt tidig Aston Martin, kan man väl se ändå på design och så. Jag vet inte vilken det här är. Kan det vara så att det är en DB2 då, eller? Eller finns det något som heter DB1? Jag bara gissar och njuter utav bilarna såklart. Och så har vi tagit lite varvet. Nu är vi tillbaka här på först har vi då en Talbot. Och sen så har vi den här Bentleyn bredvid som matchats utav Austin Healey 3000 racingversion, och så kommer den till Austin Healey. Ja, jag vet, jag lite går och rapar upp bilarna jag ser, men det här är fantastiskt. Alltså, de här fantastiska bilarna som körs i snöblandat regn tvärs igenom Frankrike på motorväg, grusvägar, och det snör runt. Och också, som sagt, var blandningen är ju underbar. Jag blir bara glad av det här när man ser då en 70-tals Mersa som är en synnerligen brukbar bil. Och då kan man konstatera att en Bentley byggd för Le Mans också är en väldigt brukbar bil. Ja, lite sådär. Ja, ni hör, 350 SL, det låter härligt det där. Ja, och det kan jag tänka mig att ni kommer att fråga så här. Varför står alla bilarna på pressändningar? Är det så att alla gamla bilar läcker? Ni ser här. Alla har pressändningar under. Liksom den här britten som då kom in. Skälet är faktiskt att för att Tulpen Rally skulle få vara här på museet i Bilbao så måste det vara så här. Det får inte läcka ut olja här och skada markläggningen. Så det är skälet. Det är inte konstigt än så. Ja, men vi njuter väl lite till här helt enkelt.
Och så tänker jag att vi slutar med en bild på den här Amazonen. California vit. Som sällskapas med en britt och två italienare och bara myser i det bilbaoiska. Oj, förlåt. Jag flyttar på mig, för här kommer Lotus Cortina. Och det kan man ju inte... Jag tror, är det där skotska flaggan möjligen, eller? Jag tror det. Det där är också, alltså vilken jäkla härlig bil. Ja, det ska jag ju säga, i sällskap så har vi två italienare, två britter och en svensk. Möttes på en parkeringsplats i Bilbao. Och hade jävligt roligt. Precis som biltok jag har.